Perfekt, tack så mycket. Jo, Björn heter jag och jag tänkte jag skulle börja med att visa lite fakta om energibranschen. Hur ska vi se här? Kan vi få nästa bild? Där, perfekt. Den blåa stapeln här, det är värdet av all el som förbrukades i Sverige förra året, det vill säga omsättningen på Nordpol. Den röda stapeln, det är summan av alla nätavgifter som kunder betalade. Så med andra ord så är det idag dyrare att transportera el än att köpa den. Och den logiska slutsatsen här, det är ju att el ska produceras lokalt, lagras lokalt och förbrukas lokalt. Att de inte får tjäna pengar glömmer du på. Ja, det är klart att de ska få göra det också. Det här är lite bakgrunden till den här tekniken vi har tagit fram som vi kallar för PowerShare. Om vi får nästa bild där. PowerShare, det gör det möjligt att dela på en gemensam solcellsanläggning. I det här fallet är det illustrerat som fyra stycken villor, eller tre villor. Men det hade lika gärna kunnat vara lägenheter i en hyresfastighet eller olika huskroppar i en bostadsrättsförening. Och på samma sätt som vi kan dela på solenergi så kan vi även då dela på ett energilager eller dela på en snabbladdare för elbilar. Så vad är då PowerShare? Jo, PowerShare är ett lokalt likströmsnät, ett så kallat mikronät, där vi kopplar ihop flera elkunder innanför elmätaren. Och sist men inte minst när det gäller den här tekniken, så även om det blir ett strömavbrott på det yttre elnätet, då kan vi fortsätta driva det lokala elnätet innanför mätarna. Med andra ord så får kunderna avbrottsfri kraft och vi bidrar till energisäkerhet i samhället på ett väldigt kostnadseffektivt sätt. Men en av de saker som jag tycker är allra mest spännande med PowerShare, det är just möjligheten att vi skapar en lokal mikroekonomi som tillåter och stimulerar investeringar i alla olika typer av förnybar energi. Tack så mycket!